Det här är Svea kanal, ledaren. Mitt namn är Magnus Stenlund. När Mats Kviberg ramlar ihop i en hjärtinfarkt i skidspåret i Åre är det januari 2021 och 24 grader kallt. Själv sätter han händelsen i samband med en lång och tung rättsprocess som pågick mellan 2010 och 2019 efter dyningarna av Hagström och Kviberg-kraschen. Att Kviberg själv är en omdömesgill, intelligent man och i för sin ålder god kondition, ytligt sett åtminstone, som ger sig ut på skidor i denna kyla, är väl å andra sidan tämligen välbelagt. Han skulle knappast ens ha varit i Åre om han inte uppskattat och ansett sig tåla denna typ av ansträngning. Tanken föresvävar honom inte ens, som det förefaller, att hjärtinfarkten kan ha ett samband med något annat. Trots att hans problem med rättsprocessen sedan mer än ett år är överstökade. Jag vet inte alls vad Kviberg har eller hade för inställning till de injektioner vi alla förutsattes ta med början i sista kvartalet 2020. Men det är ju i alla fall för mig dessa som är de absolut första som kommer i åtanke när jag läser om hans nära döden upplevelse. Jag har haft en liknande sådan i skidbacken då jag bröt nacken, men det är ett dussin år sedan nu och orsak och verkan den gången var rätt lätt att klarlägga. Jag vet också hur förödande energitjuvar negativa människor och processer kan vara. Och visst kan även sådana göra en sjuk. Vad jag vet har det dock aldrig drabbat mig själv och helt säkert inte flera år i efterskott. Hur kan det då vara så svårt att koppla? Ska jag istället utgå ifrån att Kviberg hör till det lilla fåtal i näringslivseliten som valde bort sprutan trots ett förmodat intensivt resande? Eller kan han verkligen inte ha hört? Kan han fortfarande vara helt omedveten? Det är så svårt att tro eftersom vi som följer alternativ media är så väl informerade vid det här laget. Men också eftersom vi måste anta att om Kviberg inte vet så är okunskapen i den stora allmänheten förbluffande stor. Långt större än man skulle vilja. Kviberg hör till de mer sympatiska och fritänkande höjdarna i svenskt näringsliv. Hans försök att ta över Metro visar på ett ovanligt politiskt engagemang. Men den sannolika bristen på insikt inom ett välcensurerat område gör det lika sannolikt att bristen är stor även inom de övriga. Det är därför också svårt att tro att han skulle uppskatta mina ledare. Mina ledare är ju i det mesta ändå anpassade efter en läsekrets eller en lyssnarkrets där mycket tas för självklart och annat som något åtminstone de flesta kan hålla med om när de fått goda argument. Om all informationsinhämtning sker via B-media och ens hjärna är upptagen av att tjäna pengar större delen av den vakna tiden, så är det helt enkelt omöjligt att acceptera att det stora narrativet som utgör MSMs är en ren lögn. Även om man skulle vara både intelligent och välvilligt inställd. Och även då så skulle Kviberg et al. Troligen inte våga göra det offentligt. Näringslivets toppar ingår i en relativt liten krets. De umgås med varandra. Helt enkelt därför att de ofta har en likartad bakgrund, livssyn, hamnar på samma tillställningar av en slump, känner igen varandra, ser möjligheter i samarbeten med mer. Att avvika för mycket från vad som är comme-il-faut bland de andra, det vill man inte. Kanske är det förenat med stora affärsmässiga risker. Kanske får eller kan man inte ens rent av utan att förlora sin ställning i en eller annan mening.
Även med ett aktivt politiskt intresse är det därför osannolikt att Qviberg skulle vara så insatt att han är beredd att instämma ens när mycket väl underbyggda slutsatser presenteras i allmänna alternativmedia. Inte bara beträffande covid-vaccinen. Detsamma gäller vad som startade och driver kriget i Ukraina och den påbörjade förintelsen i Gaza. Eller för den delen mina mer konspiratoriska hypoteser om vad som driver världsekonomin och risken att vi snart sitter elektroniskt fastkedjade i en 15-minuters stad. I mitt gamla nätverk på LinkedIn är det ingen som vågar ge mina inlägg en tumme upp eller kommentera. Det skulle ju synas. Bara nya bekantskaper vågar lajka. Däremot är det inte helt ovanligt att jag får ett meddelande från någon gammal kollega som i hemlighet sympatiserar. By the way, så ska ni som tittar och lyssnar på mig vara ytterst tacksamma bara för det faktum att jag vet att det ingår en sådan liten men naggande god skara gamla finans- och fastighetsbekanta ibland er. Det är de här som gör det omöjligt för mig att falla för frestelsen att fabulera fritt ibland. Jag vet att de flesta av dem är kunniga inom de områden de verkat, ibland mer kunniga än jag själv. Ja, ofta kanske, rent av. Klart att jag inte vill bli slagen på fingrarna i onödan, så jag skärper mig allt vad jag kan för att slippa, även om det bara är en sån fingerkläm som jag inte ens får höra. Med stor sannolikhet är de också betydligt fler sådana som lyssnar, men som är rädda för att ens ta kontakt. De känner mig inte tillräckligt bra för det. För dem, allt fler som gått i pension, så uppstår dock en möjlighet att öppna upp. Kanske vågar man hoppas att fler ska göra det. Några av dem är mycket välbeställda och ännu fler skulle kunna förmedla kontakt med vårt lands superrika miljardärerna. Sådana som faktiskt skulle kunna betyda väldigt mycket för den alternativa rörelsen om de bara vågar skaka av sig beröringsskräcken och låta sig själva till att börja med bli informerade om hur illa det faktiskt står till. Ibland ser man inte skogen för alla träd. Att få en stund samtal med en sån som Qviberg skulle om inte annat vara mycket intressant. Men som ni vet så skulle ett sånt samtal, åtminstone om det offentliggjordes, innebära att han, eller vem det nu gäller, skulle bli tvungen att löpa gatlopp i B-pressen. Världen är mycket komplex. Min uppfattning är att vissa signaler bör tolkas e contrario, det vill säga motsatsvis. När tyska inrikesministern vill tvinga fram bidragsgivare till AFD att träda fram i offentlighetens ljus och vår egen Magdalena att ifrågasätta Henrik Jönssons finansiärer. Då handlar det om att man nu börjar se sina egna intäktsströmmar sina, skulle jag säga. Sossarna är förstås livrädda för vad som kommer hända om man stänger deras omoraliska lotterier. Men man undrar samtidigt vart de privata finansiärerna tagit vägen, skulle jag anta. Det behöver ju inte vara så att de tagit vägen alls. Deras överskott har i många fall blivit mindre. De där med några miljoner över efter en framgångsrik tid som småföretagare. De har det ofta tuffare nu. Men de riktigt feta katterna, miljardärerna, de har både blivit fler och ännu fetare. Så vad gör de då med alla sina pengar? Mycket vill ha mer, så inbillar inte att de känner att de har ett stort överskott som bara ligger och skrotar. Deras så kallade filantropi är också precis lika egocentrisk och än mer hycklande. Det handlar om regelrätta mutor eller om indirekta sådana till ett korrupt system. Det är bara det att riktigt alla som når dessa ton och tinnar i finansvärlden hör inte till denna skock. Det går att finna ett och annat vitt får bland alla de svarta.
och det går att föreställa sig att somliga av dem också är förutseende nog att inse att de kanske inte bör lägga alla ägg i samma korg. En offentlig omvändelse är naturligtvis varken nödvändig eller alla gånger så optimal. Särskilt inte om man som Leif Östling kort därefter ser sig tvingad att göra en pudel. Expo lyckades på det viset pacificera alternativhögerns absolut främsta kort och alla andra som kanske vågat göra ett försök. Sådana som Kviberg till exempel. Henrik Jönssons finansiär var uppenbart mäktig nog att vända kritiken mot Magdalena själv. Och det gör det ju ganska lätt att gissa på att han åtminstone formellt är socialdemokrat med ett utmärkt nätverk inom det gamla maktpartiet. Men det finns ju andra som kan ha liknande goda skäl att träda fram, att inte träda fram ska jag säga. Som Kviberg till exempel med sitt metroklavertramp i bagaget. Med citat från Expo i rockärmen hade affärspressen försökt få honom att pudla för att han haft det dåliga omdömet att sätta sig ned med en så högerextrem eller konspirationsteoretisk person som jag. Eller rent av antisemitisk. Är det månne därför Expo inte gillar mig? Fyra gånger har man uppmärksammat mig, dock inte med ett ord för min antisionistiska hållning. Som jag gärna står för. Antisionistiska alltså. Men som i sådana belackares munnar istället regelmässigt kallas antisemitiska. Däremot har man ju försökt förlöjliga mig för att jag ser djävulsdyrkare lite vart än jag vänder mig. Eftersom det råkar vara så att de djävulsdyrkare jag specifikt har haft anledning att fästa blicken på är ätten Rothschilds. Som också råkar tillhöra både etnicitet B och innehar en god andel av aktiemajoriteten i Globalistklubben. Så kan det vara så att det är detta samband Expo inte gillar att man pekar på. Återigen är vi inne på ett komplext spår där många villospår läggs ut. När vänstersvenskans neokonservativa ledarskribent Tove Livendal väljer att peka ut en Expo-veteran, Bilan Osman, som terroristanhängare. Så är det just ett sådant spår vi frestas följa. B-pressen kritiserar aldrig Expo. Aldrig. Lite försynt hummande i GPs ledarspalt där man samtidigt hyllar Expos goda ursprungliga intentioner. En blänkare som för övrigt tolkats som Expo-kritik även i nya tider. Fastän det ju egentligen inte är det. Det är allt. Expo är heligt. Det är regel 1A i den osynliga handbok som George Soros antagligen aldrig behövt formulera i skrift. Men som alla B-pressmurvlar tydligen känner till ändå. Därför måste vi fundera noga på varför det gick bra att hänga ut Osman. Eller hänga ut och hänga ut. Vi kan på goda grunder anta att Osmans ställningstagande bland Expos gräsrotssupportrar både är rätt och förväntat. Något man utgår ifrån att Expo också borde stå för generellt. Och tack vare Livendal så får man hjälp att upprätthålla den fasaden. Men hur vänsterradikala man än är eller vill framstå som så är prosionismen den överordnade agendan. Man skulle rent av kunna misstänka att det är Mossad som står för grundplåten. Att det är Robert Aschberg som är tidningens egentliga grundare och huvudman. Med all säkerhet så handlar det alltså om att Osman gått emot regel 1b. Som Hamas-anhängare har hon uppenbarligen inte fattat att Expos såväl som hela B-pressens överordnade mål är sionistiskt, det vill säga pro-Israel. Och att alla gamla palestinasjalar just nu är värda nada. Bilan Osman borde förstås också veta att Hamas är finansierat av Israel och att även Expo med all sannolikhet också är det. För här kommer det. Expo är ju precis lika neokonservativa som vänstersvenskan.
Här vänder vi alltså ut och in på höger-vänsterskalan. Just i Israelfrågor så är Expo, svenskan, DN, liksom en stor del av alternativmedia. Däribland nu, även efter sparkandet av mig och Petra, Svep TV. De är rörande eniga. Vilket möjligen också kan förklara varför den tårta som jag har serverat och vem som vill att gräva i, det vill säga Svep TVs röriga finanser, har lämnats orörd även av Expo. Några nyttiga idioter som jag och Petra kallats av vår före detta arbetsgivare som går den så kallade vänsterns ärenden är vi alltså uppenbarligen inte, eftersom vänstern inte tycks vara det minsta trakterade. Mer sannolikt är tyvärr att de som finansierar fel alternativmedia just är nyttiga idioter. De kanske därmed rent av har gjort gemensam sak med Expos välgörare. Tack.